200. Ja, en härlig dag i Borås på många sätt. Dels det vackra sommarvädret som vi har, underbart med svensk sommar. Och dessutom så är det jättekul att hälsa Jesper Kristiansen välkommen hit till Borås och Älvsborg. Och det känns fantastiskt kul. Mycket bra. Landslagsman och att vi förstärker på det viset känns, ja, vi är stolta över det. Så, Stefan. Ja, kan väl också bara fylla i att det är en bra dag i Borås och Älvsborg. Vi har ju då köpt loss Jesper från Köpenhamn. Jesper har signerat ett 3,5 års kontrakt och ansluter direkt till truppen. Och på något sätt så sa jag att det började med ett skämt mellan Fredrik Berglund, och på något konstigt sätt sitter vi här idag. Det har varit en del turer, men som sagt, det känns fantastiskt bra att Jesper kommer till Älvsborg. Det känns som ett genombrott för oss igen som klubb. Vi har haft några genombrott, kan jag själv tycka, om det sen är Lasse Nilssons val av Älvsborg 2001 i konkurrens med många allsvenska klubbar. Hemtagandet av Anders och Mattias som Premier League-proffs. Ishizaki som Stockholmsson till Borås och Jon Jönsson som Skånepåg. Så känns Jesper, värvningen av Jesper känns också som ett genombrott för Älvsborg som klubb. Kanske också allsvenskan som ser att vi kan attrahera en av danska ligans största profiler de sista åren. I sina bästa år. Och dessutom dansk landslagsman. Det känns oerhört bra och man känner stolthet att vi har den attraktionskraften. Så också välkommen dig en gång, Jesper. Ja, vi har såklart känt till Jesper i många år, framförallt kanske så han kom till FCK efter sina tidigare turer utomlands, Tyskland och Skottland och även i Viborg, gjort det väldigt, väldigt bra. Och sen hade fantastiska år i FCK, blev vald till ligans bästa målvakt 3 år i följd och höll ju Johan Wieland långt om länge utanför laget. Det krävdes ju ett armbrott för att Wieland skulle få speltid, och vi vet vad Wieland presterade för oss här. Så att vi har ju följt och vetat det med Jesper att i många, många år. Det är klart att det känns stort att det kunde bli möjligt att Jesper ska kunna spela för Älvsborg. Och en målvakt med stor pondus och auktoritet som bär en backlinje och ett halvt mittfält utifrån sin position. Det är karismatisk och duktig i luften, reaktionssnabb. Bra fötter som fostrad och skolad i Danmark. Så att det passar väl in i vårt sätt att spela fotboll med en god start på vår anfall nerifrån. Vi får ett väldigt bra värde för pengarna. Och det är det vi försöker göra också, vara noggranna med våra pengar med vår klubb. Sen är det klart att i och med att vi också har gjort bra försäljningar, inte minst nu med Mir Bayrami, så ger ju det en möjlighet för oss att både fortsätta satsa men också att balansera det med att inte ta för stora risker. Då. Så att vi tycker att det här är ett väldigt bra steg att ta för oss. Magnus Haglund, hur länge har ni tittat på den danske landslagsmålvakten? Ja, vi har känt till honom, eller pratar för egen del så har jag känt till honom i många år. Man har ju följt danska fotboll noga och efter Köpenhamn senaste åren. Och där har jag haft en väldigt framträdande roll i flera år. Jon Jönsson, Klarström och så Kristiansen här nu då. Nu har du förstärkt försvaret. Är du nöjd med 3 nyförvärv på kort tid? Ja, jag är väldigt nöjd med det. Det är positionen som vi har känt att vi behöver ha in spelare i. Så att, och dessutom fick de namnen som jag helst av allt ville ha. Så jag är väldigt nöjd med att de här pojkarna kommer in till Älvsborg. Vad innebär det för hösten, tror du, för Älvsborgs del försvarsmässigt?
Vi har haft väldigt rörigt i backlinjen under våren, det vill säga vi har haft 6 olika mittbackar till exempel. Och kontinuitet är ju en framgångsfaktor, det visat sig, synligt när det gäller målvakt och backlinjespel. Så att vi hoppas att vi kan få mer av den varan nu, och det tror jag innebär att vi släpper in färre mål och på sikt då tar ännu fler poäng. Det finns en fråga som obesvarar nu då, Tobias Lindewood. Ja, den är, det är bättre att ställa till Tobias själv, för att vi hoppas ju såklart att om det är så att Tobias bestämmer sig för att spela fotboll igen, så står våra dörrar och våra armar öppna för Tobias att komma hit. Men än så länge så har han valt att inte börja spela fotboll igen. Vi får se om han gör det eller inte, men han är ju såklart otroligt välkommen. Jesper Christiansen, nummer 99, varför? Ja, men nummer 1 var upptaget, och så skulle jag finna på ett annat nummer, och det blev 99. Det var det år att jag fick min första professionella kontrakt, och det år jag mötte min fru. Den hyllde inte henne alltså? Det må man säga. Du, det är 8:e klubben i din karriär. Vad förväntar du dig av Elfsborg? Ja, men jag har lige varit i FCK i 5 år, och jag har förväntningar om att jag ska vara här lång tid också, och förhoppningsvis uppfylla många av mina mål. Varför blev det just Elfsborg? Jamen fordi at jeg tror at det er den rigtige klub for mig. Jeg er kommet her for at vinde titler, for at vinde mesterskaber, for at spille europæisk fodbold, og det håber jeg og tror på at vi kan her. 3,5 års kontrakt i 2013. Det innebär att du är 35-36 år när det slutar. Är det sista klubben nu i karriären? Nej, det hoppas jag inte. Jag hoppas att jag kan få en ny kontrakt. Jag hoppas att jag kan spela så länge som möjligt. Jag har det bästa jobb i världen, och jag nyder att spela fotboll, så jag hoppas att jag kan bli vid så länge som möjligt. Kan detta förbättra dina chanser att ånyo bli första målvakt i danska landslaget? Ja, självklart så sitter Thomas tungt på första platsen, men det ger mig möjlighet för att bli vid med att pressa på, och det är viktigt. Är det en rolig dag idag? Det är en riktigt dejlig dag idag, och jag är riktigt glad.